ÖFK TV torsdag. ÖFK TV torsdag från läktaren på Jämtkraft Arena i solen. Det är träning som pågår ute på planen och på läktaren här på kortsidan där Falkarna brukar hålla till annars. Där träffar jag en tjej från München som är här och hälsar på. Hej, vad heter du? Jag heter Regina. Hej. Du, vi har ju sett dig förut för du har ju en av de här fansen som kommer långt ifrån. Ja, jag tror jag är första borta supporter från Falkarna. Mm. Och dessutom så är du från München nu då? Ja, precis. 200 mil. Hur kan det komma sig att du började heja på Östersund och ÖFK? Det var 4 år sedan när jag takluffade genom Sverige. Genom Skandinavien och Östersund blev min favoritplats, min favoritstad här. Så, och jag är också en stor fotbollsfan. Så. Och förutom Östersund, vad är favoritlaget då? Är det Bayern München som är favoritlaget annars, förutom ÖFK? Precis, ja. Det är mitt hemmalag, så jag håller på efter Bayern, precis. Men nu är du här i Östersund. Vad gör du här? Jag är på semestern. Bara 7 dagar. Men jag är längre i Sverige därför att jag reste från Malmö till Östersund och jag ska tillbaka över Helsingborg. Så att du var, jag vet att du var i Borås och tittade där och sen är du här uppe nu på AIK och sen ska du ner och titta på Helsingborgs matchen också. Vilket fotbollsfan du är. Vilket stort fan du är. Ja. Jag vet inte, det är inte bara laget och det är också supportrarna som är som en familj till mig. Det känns bara bra, det är fantastiskt. Hur kan det komma sig att du pratar så bra svenska? Jag lärde mig svenska för 5 år sedan på folkhögskolan i München. Men jag lärde mycket på mina resor genom Sverige med ÖFK och på Europa-äventyret. Vad tycker du om årets lag då? Det kommer bli fantastiskt. Du tror det? Jag vet det. Jag tror på det här. Det är ju ett ungt lag vi har. Precis. Det är största, hur kan man säga? De måste bara få lite erfarenhet och sen kommer vi tillbaka till Europa. En fråga. Vad betyder ÖFK för dig? Kanske det är allt för mig. Det är verkligen, jag känner mig hemma här i Östersund med alla fina supportrar, ÖFK-supportrar, med Falkarna. Det känns bara som en familj här. Jag känner mig hemma här. Är det någon mer i München då som har blivit lika glad över ÖFK som du är? Som jag är? Det är svårt. nej, men familj hemma förstår det inte. Men de upplevde det inte själv. Så de kan inte förstå hur stort det är. Men jag har en väninna som följde med när jag takluffade. Och hon känner likande som jag. Men hon kan inte prata så bra svenska. Så det är inte så lätt för henne. Och hon vill inte följa med hela tiden till Sverige. Hon vill se också några andra länder. Mm. Vilken är din favoritspelare i ÖFK nu då? Det är Hopkat. Jamie Hopkat? Jamie Hopkat. Har du träffat honom? Inte än.
Vill du träffa honom? Självklart. Då löser vi det. Tack. Bra. Tack snälla.